Perfekt eller preteritum? Ibland är det svårt att veta om du ska använda perfekt eller preteritum. Jag ska ge dig några tips, men tänk på att sammanhanget har stor betydelse. Ibland kan både perfekt och preteritum vara rätt grammatiskt, men meningen får helt olika betydelser beroende på vilket tempus du väljer. Preteritum använder du när handlingen är avslutad och tiden är viktig i sammanhanget och när tiden är slut. Här kommer några exempelmeningar med preteritum. Jag städade i fredags. Vi åt för en timme sedan. De pluggade engelska förra året. Han skyndade sig hem efter jobbet igår. Det finns några olika användningsområden för perfekt. Till exempel när handlingen är avslutad men tiden inte är viktig i sammanhanget. Handlingen är viktig. Jag har städat. Barnen har gjort läxorna. De har åkt. Hon har tagit körkort. Vi har varit i Rom. Jag har inte träffat dem på länge. Perfekt använder du när tiden inte är slut. Du använder tidsord som visar att tiden fortfarande pågår. Jag har tränat 3 gånger den här veckan. Hon har ringt mig 5 gånger idag. Han har varit sjuk hela veckan. Jag har inte varit utomlands i år. Ett annat exempel på perfekt är när handlingen är påbörjad men inte avslutad. Jag har bott i Sverige i 5 år. Jag har jobbat här sedan studenten. Hon har lagat mat i flera timmar. Han har varit dålig sedan sist vi sågs. Vi ska titta på några olika exempel. Jag var eller har varit i Rom 2022. Vilken form av verbet passar här? Jag var i Rom 2022. Varför är det preteritum? Jo, tiden är slut. 2022 kommer inte tillbaka. Jag var eller har varit i Portugal. Jag har varit i Portugal. Varför är det perfekt? Här är handlingen viktig. Det är inte viktigt när du var i Portugal. Jag drack eller har druckit kaffe i morse. Jag drack kaffe i morse. Varför är det preteritum? Jo, tiden är slut. I morse
var på morgonen idag. Och när du berättar detta är det senare på dagen. Jag tränade, har tränat 2 gånger den här veckan. Jag har tränat 2 gånger den här veckan. Varför är det perfekt? Den här veckan är inte slut. Jag jobbade, har jobbat här i många år. Jag har jobbat här i många år. Varför är det perfekt? Här är handlingen inte avslutad. Du jobbar här fortfarande. Jag jobbade eller har jobbat där i många år. Jag jobbade där i många år. Varför är det preteritum? Här är handlingen avslutad. Jag jobbade där innebär att du berättar om en arbetsplats där du inte jobbar längre. Jag köpte, har köpt en present i förrgår. Jag köpte en present i förrgår. Varför är det preteritum? I förrgår är dåtid och tiden är slut. Jag väntade, har väntat här i 1 timme. Jag har väntat här i 1 timme. Varför är det perfekt? Handlingen är inte avslutad. Jag står fortfarande och väntar efter 1 timme. Du kan också säga jag väntade här i 1 timme. Då betyder det att du slutade att vänta och kom tillbaka till platsen senare. Och då berättade du att du väntade här i 60 minuter. Jag var aldrig, har aldrig varit utomlands. Jag har aldrig varit utomlands. Varför är det perfekt? Här är handlingen viktig. Tiden är inte heller slut. Du kanske åker utomlands någon gång. Om du säger jag var aldrig utomlands betyder det att du ligger på din dödsbädd och är säker på att det aldrig kommer att hända. Jag såg, har sett Jalla Jalla 10 gånger. Jag har sett Jalla Jalla 10 gånger. Varför är det perfekt? Här är handlingen viktig. När det hände är inte viktigt. Tiden är inte heller slut. Du kanske ser filmen igen.